För i helvete! Tänk efter för en gångs skull. Pappa! Du ordnar sig. Vi löser det. Okej? Vart ska vi? Vad är det för rutt? Vart är vi på väg? Jag vet inte vart jag är på väg. Märker att det inte är jag som styr. Att det inte är någon som styr båten som bär iväg med mig. Jag känner mig vilsen. Övergiven. Det är ingen som styr båten. Det är ingen som styr båten. Förstår du? Hej. Du hade beställt pizza? Just det. Vad blir det? 79 kronor. Förlåt. Jag måste bara säga vad vacker du är. Olivia. Ja. Tack. Trevlig kväll. Detsamma.